Här tog Oka med lösning av ligningen med brök. Oka till ligningen med brök. Del 3. Och på A så har vi den här ligningen. 2 plus x. 2 delar är lik 3x minus 3. 3 delar. Så den första. B. Där har vi en ligning som består av 3 ledd. Med 3 forskjellige nämnare. Det kan hända virke vanskelig. X minus 4 del på 4. 4 del altså. Plus x minus 2. 12 del. Er lik. X plus 2. 6 del. Så skriv opp de ligningene og prøv å løse dem hvis du får det til. Det er omtrent det vanskeligste du kommer borti av ligninger med brøka. Lykke til!